E F G H C E I J K L M N G A O P S H M S T U och O V och Omega Q-Y Z är nästan i slutet och Ö. Detta är alfabetet A till Ö. A, B, G, D, D, E F, G, H, C E, I, J, K, L, M, N G, A, O, P, S H, M, S, T, U och O V och Omega Q, Y Z är nästan